Vi sålde allt och gav oss iväg för att leva enklare och närmare varandra. Vi är familjen Hell, 2 vuxna och 3 barn i ett flytande hem. För 1 år sedan lämnade vi Sverige och flyttade in på en segelbåt. Hej igen och välkomna till ett nytt avsnitt av Från Villa till Vågor. Här sitter vi i den lilla italienska ögruppen Ponza och ska prata sjukvård idag. Och vi är folkbokförda i Sverige, vilket innebär att vi har rätt till samma sjukvård som de som bor i Sverige. Så att innan vi gav oss av vår resa och även när vi är hemma i Sverige och hälsar på, så passar vi på att göra de planerade vårdbesöken, både tandläkaren och så. Är man socialförsäkrad i Sverige eller i ett EU-ESS-land så har man rätt till akut offentlig vård där man befinner sig. Genom det blå kortet. Ja, precis. Men är man inte socialförsäkrad i något land i Europa eller ESS så får man ju fundera på om man ska ta en privat sjukvårdsförsäkring eller helt enkelt betala när kostnaden dyker upp. Som svensk kan man ju också använda de här vårdapparna som finns ett antal av. Och sen har man ju alltid 1177 som man förvisso kanske inte kan nå genom att slå 1177-telefonen här i Italien, men det finns ju ett så att säga direktnummer dit då, special. Och det kan ju vara bra, vi som har barn ombord, om det skulle hända någonting med barnen, att de kan få faktiskt prata sitt modersmål och få en rådgivning direkt. Så att barnen själva med sina ord får uttrycka sig vad det är de känner och vad som har hänt och så vidare. Och här i Ponza så finns det faktiskt en liten vårdcentral. Det tror jag är vanligt på de här små öarna för lokalbefolkningens del. Så dit kan man ju såklart gå, men ibland så är vi ju på andra ställen där det faktiskt inte finns någonting. Och då har vi ju skaffat dels ett skeppsapotek och dels en större, ska man säga, mer komplett akutväska då, akut sjukvårdsväska. Som innehåller det mesta som har med det omedelbara omhändertagandet att göra av en skada då. Och sen i skeppsapoteket så har vi lite mera förskrivna läkemedel av olika slag. Och vi tog kontakt med en privatläkare för att få hjälp för att skriva ut det här skeppsapoteket och också få en dialog med en läkare kändes ju bra. För vi hade kollat lite i olika böcker, vi hade läst Micke Westins bok exempelvis. Han har skrivit en bra lista på vad man behöver ha med sig när man långseglar. Men det kändes även bra att ha en dialog med en läkare. Vi har kollat lite i Transportstyrelsens föreskrifter, vad som gäller. Till slut så var det ju den som la grunden för vad vi tyckte att vi behövde med oss och sen så drog vi bara bort det som vi tyckte kändes onödigt då. Men i samtalet med läkaren så pratade vi också om att det kan vara bra att tänka på i vilken form du skriver ut eller vilken form du hämtar ut ett läkemedel. Har du en tablettask exempelvis eller en burk, så fort du öppnar den så kommer det in fukt, och vi som lever på en båt, det kommer fukt in. Det kan ju vara bättre att ha en sån här karta. Så det är ett tips till er att fråga eller på apoteket om det är inte receptbelagt, eller fråga läkaren om man kan skriva ut så att det är på karta istället. Så på apoteket då, när man ska hämta ut sina utskrivna läkemedel, så kan man be dem att ta hem en ny leverans så att man maximerar hylltiden så att säga. Och det var de väldigt behjälpliga med. Det vi också pratade med apotekspersonalen om var att få ett intyg. Vi har fått både intyg från apotekspersonalen och från läkaren. Det kan vara bra att ha intyg på varför du har med dig så här mycket läkemedel. Vår läkare skrev exempelvis att vi är långtidsseglare och vi behöver de här ifall någonting skulle hända. Och så listade han alla läkemedel då. Och nu är det ju tyvärr så att varken Malin eller jag har ju någon sjukvårdsutbildning under bältet, men vi gör såklart så gott vi kan och till vår hjälp så köper man då lite böcker kanske. Och vi har ju gått lite basutbildningar också. Ja, HR och annat sånt också. Det finns ju mera gedigna utbildningar i vissa segelklubbar exempelvis som vi tyvärr inte hade tid och möjlighet att ta del av. Nej. Det var väl i stort sett det vi tänkte. Nu håller vi tummarna, hoppas ni håller tummarna med oss så att inte vi ska åka ut för så mycket. För vi har inte behövt använda det här apoteket. Det har vi verkligen inte. Det är jag som har pillat in saker i ögonen ibland. Så
Ögondusch på sprayflaskeform har visat sig vara väldigt bra att ha. Och tyvärr så går inte det att få tag på här i Italien, så det får man specialbeställa hemifrån. Men annars så jobbar vi ganska hårt med prevention då också. Så det bästa är ju såklart om vi har rutiner och sätt att göra saker och ting på som gör att vi inte skadar oss. Vi hoppas att det löser sig om det skulle hända något. Så i nästa avsnitt så pratar vi... Då pratar vi lite om väder och vind och hur vi förhåller oss till det. Så hoppas att ni vill hänga med även då. Hej då! Hey, did you hear? The alarm just rang.